Antiken är en period i Europas historia som har lagt grund för många senare företeelser. Det gäller inte minst konst, estetiska ideal, byggnadskonst, ledarstilar. Vi har bakom oss här kejsar Augustus som var en realpolitiker av stora mått. Vi är nu i Antikmuseet på Göteborgs universitet. Och detta är en samling som har byggts upp under flera decennier, så det mesta här är äkta föremål, ett par tusen år gamla. Man kan säga att de könsroller som utformades under antiken är också en del av arvet som vi fortfarande lever med. I det antika Rom så var kläderna av oerhört central betydelse. Det var ett sätt att uttrycka sin status, att visa upp sin sociala persona och på olika sätt kommunicera vem man var i detta strikt hierarkiska samhälle.